Med JavaScript har vi möjligheten att kunna öppna nya fönster i en webbläsare. Vi har ju via JavaScript möjligheten att kontrollera i princip allting i en webbläsare. Och en av många saker vi kan göra är såklart att hantera nya fönster också. Tänkte vi skulle göra på ett exempel på det där. Vi gör en knapp och när vi trycker på den här knappen så öppnas ett nytt fönster med någon webbsida som vi har bestämt. Vi gör en ny knapp. Texten på den här knappen får vara öppna fönster. Och det är när man klickar på den här knappen som något ska hända. Open window kan vi döpa funktionen till. Det där behöver vi nog lägga innan för ett formulär också så att det ska vara riktigt vackert. Sådär, vi har en knapp, en input-grej av typen button som har texten på sig där det står öppna fönster. Och när vi trycker på den så kör vi en funktion som heter open window. All sån där funktionalitet som vi vet skriver vi i ett skript. Och det vi vill ha är då en funktion som ska heta open window. Och det den ska göra är att öppna ett fönster. Och öppna ett fönster, ja, om vi tittar på hur de ser ut för de här sakerna så finns det ju någonting som heter window i webbläsaren. Och window kan göra en del olika saker. Vi ser här att vi kan lägga till eventlyssnare, vi kan skapa array, vi kan göra massvis med olika saker. Vi kan bland annat köra open för att öppna ett nytt fönster. När vi öppnar ett fönster så vill den veta massvis med olika saker. Den vill först och främst veta vilken fil är det vi vill öppna. Vi kan lägga till ett argument till och det är om den ska öppna var den ska öppna så att säga. Om vi säger underscore blank där så kommer den att öppna sig i ett nytt webbläsarfönster. Vi kan väl testa vad vi har än så länge. Trycker på knappen och i ett nytt fönster här så dök den där rutan upp. Men jag vill ju skapa mig ett litet nytt fönster så vi tar och fortsätter på det här lite grann. Vi kan nämligen skapa oss nya fönster med massvis med options på. Vi kan exempelvis säga att vi inte vill ha någon toolbar. Location är lika med no, då skriver den heller inte ut någon rad där uppe så att säga. Directories är lika med no. Vi kan faktiskt ge massvis med argument till den här. Status är lika med no. Vi kan stänga av sådana saker också. Menu bar är lika med no. Vi kan stänga av det också. Scrollbars, no. Vi kan stänga bort scrollbarsen också. Resizable, så att man inte kan förstora om. Ja, det blev rätt. Jag trodde jag stavade fel där. Det ser fel ut, men ja, vi får se. Copy history. För att ta med sig webbläsarhistoriken. Om vi vill det eller inte. Ja, det kan vi faktiskt göra. Hur stort ska det vara? Ja, vi kan väl säga 600. Och så kan vi väl ge en höjd på det också. 400 kanske på höjden. Så vi kan berätta massvis med saker hur vi vill att det här nya fönstret ska öppnas. Vi kan väl ta och se hur det ser ut nu. Så vi laddar om sidan och trycker på Open Window. Och då ser vi att här borta dök upp en liten grej utan. Ja, det blev en scrolllist där eftersom det inte gick på något annat sätt. Men på det sättet kan vi då kontrollera massa saker och öppna nya fönster i en webbläsare. Och det kan ju vara användbart till någonting kanske mer än att irritera folk, vad vet jag.